Vad ska du visa Kasper? Ja, jag ska köra ligga. Så ska jag göra. Det är typ långt. Det är långt. Typ aslångt. Kör då. Ja, oh, impact. Kastet senare men hoppas då. Lite. Åh. Jajamän. Vad ska vi göra då? Det är vi ska dansa. Välkomna till en ny video. Idag är vi i Göteborg. Och vi ska hoppa och parkoura och träna och hoppa. Ungefär. Big. Och så var minst 20 personer som bara ser oss innanför den slutet nu. Ja, vad fan håller de på? Är där jag ser den. Vart vinkar du? Ingen aning, jag vet inte. Spräck. Ja, du skulle dit upp. Jag var helt säker på att han skulle göra kongpressen. Han bara flyger upp. Ja, det kommer jag. Nej! Men vad som då? Kör då! Vänta, vänta! Men är du så långsam? Ja, kör! Nej Elias, du behöver inte ha så många bilder här på kameran! Oh! Snyggt! Jävlar vilka följder du har nu. Fots. Är det din fotspår där som är så här långt? Förbannad! Let's go! Han bara dog. Jag fick grepp, men inte mina händer. Kolla hur fint ljus det är på den här bilden. När man står där inne. Det är asfett. Min rygg, är den brun? Det är brun. Jag fick grepp. Jag fick två vinklar här. Han står och kollar på oss. Kolla, det är en bomb, killar. Love the gas. Så du kan filma. Du kommer inte glida. Ja. Wow. Skön landning. Sluta dö! Alltså när jag får grepp med fötterna så får jag inte det med händerna. Jaha. Aj då. För där fastnar jag mellan fötter. Ja, det är synd om det. Let's go to my hands. Det var den ifrån alltså. Kom igen nu, first try. Ja, first try. Det är inte ens kul. Det är inte ens kul längre. Jamen. Åh, jag vet. Det är du till dig. Åh, ja. Fet, bro. Fan, vad fet, bro.
Får jag försöka? Nej. Får jag inte göra det? Jag måste sätta fötterna höger. Ja, du måste sätta det nu, annars kommer jag bli sur på dig. Annars kommer du göra. Ja. Det där är det loppvarm. What the fuck? Hey! Jag vet inte. Inte jag heller. Just det. Du, halt fusk. Kolla gud. Jag tappar taget. Bror. Ja, men då var den utmaningen klar typ. Jag vet inte om det blir. Men jag vill inte göra det. Jag vill inte göra det igen. Ja, då säger vi så. Nej! Ja, nej! Åh, oh, nej. Ja då! Ja! Ja då! Hej! Oväntad! Oj. Unexpected. Hårda. Hur blir det kapsar? Kasper, blir det press? Till Charles huvud. Jag behöver bli bättre först. Ja. Ja, det är jobbigt när man... Kolla här då. Den här sticken. Hey! Oh, shit! Ja, jag når. Förmodligen. Ah! Ah! Nej, jag tror jag skulle göra. Kom igen. Åh! Du började separera fötterna där, varför är det? Nu måste vi komma ikapp dem, mamma. Ja. Vi måste springa. Robin har fått en liten minion efter sig. Så ska du pressa den? Nej, det får du inte göra. Du kommer dö, Elias. Robin, ska jag göra en konstig grej? Jag ska hoppa jättelångt, eller inte långt, men det är högt. Åh, oh, han bara preppar den. Han är så där ful, Kasper. Bäst. Ja. Jag är jättebäst. Akta, ställ här. Ja, jag kör nu. Åh! Oh. What? Jag har överkört den som fan, den var jätte... jättekort liksom! Åh! Oh. Ska du dö? Idiot! Där skrämde du mig! Eller hur? Nej, jag såg mig! Åh! Oh. Pissa! Va? Jag renar lite bara. Åh, hjälp! Åh, hjälp, ja! Ja, kul det var. Var det kul? Jag ville inte underskjuta den, så jag bara, jag överskjuter den. Ena benet var ju här uppe. Jag vet. Fy fan, verkligt. Allas hjärtan bara flög av. Flög ur kroppen. Men det här, jag fick ju det här också. Oh. Ah. Jag bara... Man, jag vill inte katta så. Nej. Jag måste katta så. Ja. Var sitter den där? Nej. Vilket spel! Nej. Jag är jättesur. Tjena. Vi hoppar runt lite. Ha det gött. Vad sa han? Jag ska gamea lite. Alltså mitt framför. Ja.
så förvånad så här, ploppar upp ett huvud i fönstret. Han är instängd. Ah! Fan konstigt det här känns. Vill du komma ut nu? Nej vänta, lugnt jag vet, vi gör så istället. Det gör jag! Jag tar den här nu. Han kommer ut ur hålet. Men! Älskar män. Ja! Nej, jag måste göra det. Där ja. Jävlar vad du har fått stuga målet. Gött. Där ja. Gött. Jo. Fett. Oh! Yeah! Fan, han såg inte hur han skulle göra det. Där ja! Nej, vi kör off. Det var svinbra ju! Hands. Hitta här bra. Där! Ja! Broder! Yes. Broder Lino. Jag levererar. Fan, varför du bara levererar? Det är din dag, Kasper. Ja, nej, vet ni vem stad det egentligen är? Det är min då. Viktor. Han fyller år idag. Va? Ja. Grattis Viktor! Grattis. Vad fyller du blod här? Var kommer det ifrån? Blood. Jag vill bara visa en sak som är helt onödig. Ja. Kolla låset. Vad är låset för? Alltså, jag förstår inte. Kan någon hjälpa mig? Nej, men vi behöver den för att ta bort gud. Ja, vi baxar den. Då går vi. Alltså det går inte bra för mig då. Jag filmar. Nej. Kolla min krigsskada. Oh nej. Där ja. Gött. Hur easy som helst. Klar för rad 1. Vi ses nästa vecka i nästa träningsvideo då vi ska till Eriksberg. Gilla och subscriba. Kul att ha er här. Kul att vara här. Ha det gött.